Wenn nur ein Grabar. Jag går ta den andra för de är korta de. Eller så sätter man den längst ut. Längst ut. Kanten på ringen, för det är den ju lägst. Ja, det var lite mycket kanske, men
Oh.
hotar dig med kniv, tar dina pengar och låter dig gå sen. Våra banditer hotar dig med kniv, tar dina pengar och sen sticker han ner dig. Rysk brottsstatistik är dyster läsning. Första halvåret 93 så ökade våldsbrotten med 47% i Moskva jämfört med förra året.